Lösekundssystemet grafisk svarar med två decimaler, säger den. Så vi ska titta på A här nu då. Och vi ska ta fram min räknare. Eller skärmen då. Ja, ska vi se. Vi har 4 minus x. Och sen 2 minus 4x. Jag vet inte om ni ser den. Auto. Det var ännu värre. Det ser jag inte. Eller exit. Auto en gång till. Det går inte ännu mer. Initial. Gör vi det. Och kanske det är mycket bättre. Där ser ni redan. Och gesold. Intersection. Ser ni inte den? Aha, ni ser inte det. Ska se om ni kan. Där har vi gesold. Och sen gesold igen. Eller FM igen. Intersection. Så får vi. 0,67. Två decimaler säger den. 0,67. Och 4,67. Det var inte ens, men det är rätt att skriva här. Det här är lättare att säga. Rättare. Och i ska vara 4,67. Och 0,66 är 666 är 2/3. Så i måste vara 4 2/3. Ah, det är negativ. Såg jag inte den, ja. Of course, det är negativ. Och b. Innan vi kan lösa b, då måste vi först göra att den skulle skrivas i k-form. Så om jag skriver b här nu då, kanske det var fel där, skriva där. Så har jag 5x plus y minus 2 är lika med 0. Så har jag minus 5x där, plus 2 där. Så minus 5x plus 2. Eller, ja. Så har vi y är lika med negativ 5x addera med 2. Den andra är lite lättare. Så har vi 2x är lika med minus. Jag subtraherar med y. Subtraherar med 3 är lika med 0. Om vi tar addera vi med y till båda led. Så har vi direkt. Y är lika med 2x minus 3. Och då om vi skriver här nu då. Vår nya. Har vi y är lika med negativ 5x. Addera med 2. Och den andra y är lika med 2x subtraherar med 3. Nu ska vi ta fram vår min räknare. Exit. Så har vi negativ 5x. Addera med 2. Och sen vi har 2x. Subtraherar vi med 3. Där. Där är skärningspunkten. Så vi har FM, gesold. Och sen FM igen, intersection. Ursäkta den där. Okej, 0,71 och 1,57. Alltså x är lika med 0,71 och y är lika med negativ 1,57. Så,